Du stürzt im Eck. Einmal umsitzen. Aussitzen muss das ja, aber der wird zwischendurch gibt's. Tritt. Thank you.
set is deurs. Kom. Det är bara för att det finns en stor plats. Det är en trädgård till mig. Det kan så dräkt på ungefär. Du? Får du inte? Det är ganska bra. Det är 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 bra. Thank you.